Jag heter Torbjörn Sassersson och jag är redaktör för News Voice, en nättidning. Och jag sitter här med Mats Cederholm och Linda Bjurgård och jag ska intervjua dem om deras senaste bok som heter Kollision, vilket är den tredje boken de skrivit tillsammans. Den första heter Robotfolket och den andra Det enda rätta. Och den här boken har ett helt annat upplägg då än den första två böckerna, kan man säga. För den tar ett helhetsgrepp över hela samhällsstrukturen, tittar närmare på maktsystemen och händelseutvecklingen i framförallt västvärlden under de senaste decennierna. Och författarna tittar på försöker se en ny, bättre värld som de vill se utvecklas. Men den måste utvecklas mitt i den gamla världen som då gör motstånd mot förändringar. Skulle ni kunna beskriva den här boken, vad den handlar om egentligen, i en sammanfattning? Ibland brukar vi se den som en krönika faktiskt över mänskligheten. Vi ser den som en slags beskrivning av en värld som vi har levt i, som vi kallar för den gamla världen. Som har levt under väldigt länge och sen har vi då försöker vi hoppa in på den nuvarande världen då, eller som, vad som händer just nu, vilka är de senaste trenderna, de senaste åren och så vidare, och sen så målar vi upp en bild om en värld som vi kunde tänka oss som en slags förslag eller som debattinjicering kan man säga. Och den här första gamla världen, där försöker vi berätta att det finns saker som hänger ihop i den världen. Den är inte så isolerad i sina olika delar. Vi har ett samhälle, ett etablissemang som med olika instanser som arbetar samman, kan man säga. Media, politiken, övervakning, barnomsorg, alla möjliga saker som jobbar samman, som hänger ihop, kan man säga. Detta ska då inte missuppfattas och tolkas som någon slags konspiratoriskt. Vi har inte med det att göra, det är inte så vi menar. Vi menar att det finns att samhället har vissa mekanismer, att de har vissa normer som de följer. Det låter som att folk i allmänhet måste anpassa sig efter de normerna. Absolut. Måste, man gör det helt enkelt. Det är ju det som är grejen med normer. Man anpassar sig till normsystemet, för det är för jobbigt och tar för mycket energi att gå emot det hela tiden. Men betyder det att normerna inte baseras på människor och människors behov och människors karaktärer och egenskaper? Liksom? Nej, långt ifrån. Det är ju bara att titta på människor som är i minoritet, till exempel homosexuella. Passar normsystemet in för dem? Ja, sakta har det väl kanske blivit så nu, mer och mer, men så har det ju inte varit hela tiden. Men då är det ändå systemets normer som appliceras på populationen. Precis. Det låter som det. Ja. Som ni ser det. Ja, precis. Vi har liksom en privat värld och så har vi en publik värld, kan man säga. Varje människa lever i privat verklighet. Liksom. Vi går upp på morgonen, vi öppnar kylskåpet, vi ska ta en till att äta och så vidare. Så har den publika världen, kan man säga, en slags gemensam värld med olika saker vi ska leva upp till. Då har vi normsystemet. Vi ska fungera på vissa sätt. Vi ska ha olika åsikter. Vi ska föra oss på ett visst sätt. Vissa saker är politiskt korrekt, annars är icke korrekt och så vidare. Och de här normerna gynnar ju inte alltid den enskilda människan. Den här privata människan. Det gynnar ett så att säga fiktivt, abstrakt system som ska hålla ihop och bara fungera. Medan vi människor ska försöka leva upp till det där, så blir vi kanske sjuka på köpet, eller vi kan inte uttrycka av vår personlighet och så vidare. Det finns inte utrymme för i det här normsystem för att kunna få göra det. Det är också viktigt att säga att vad vi tittar på i boken är ju den västerländska kulturen, det västerländska samhället, och en stor anledning till det, för det första är vi väldigt kritiska mot den här kulturen som vi själva lever i, och för det andra så lever vi just i den själva, så att vi tycker att vi har hyfsat bra kunskap om den och har någon slags rätt till att kritisera det här. Det tredje liksom är ju att den västerländska kulturen sprider sig nästan som ett virus ut i resten av världen, har gjort så väldigt, väldigt länge. Vilket gör det extra viktigt att titta på just den och våga kritisera den. Ni återkommer till ett intressant ord här, och det är då seende horisonten. Och jag tänkte att vi skulle börja där. Och vad ni menar är, vad jag förstår, är att en människa inte längre kan se längre än sina inre föreställningar om
eller vad den inre föreställningsvärlden tillåter den personen att förstå. Mm. Och det är att ni vill expandera läsarens medvetande bubbla. Om vi börjar där. Mm. Alltså, förstår ni vad jag menar? Ni, det är ett ganska ambitiöst projekt som ni vill starta upp med den här boken. Stämmer det? Ja, absolut. Senhorisonten är ju liksom, de flesta som pratar om politik och filosofi och såna här saker, de pratar oftast om de existerande systemen, att vi måste skapa nya system eller olika ideologier som ska förändra världen och förändra människan. Man glömmer bort själva människan. Människan måste förändras också, annars kommer vi bara återskapa precis samma modeller och samma system som vi har haft. Och då tittar vi lite grann på så här, hur kan människan förändras då? Och då är det så, alla har ju olika så här, vad vi kallar det för senhorisonten eller field of perception, alltså hur långt man orkar titta utanför sin egen värld. Alltså, orkar vi med att titta på vad som händer ute i världen? Orkar vi med att se till vad som händer utanför västvärlden och så vidare? Ofta så har vi fullt upp med vår egen lilla värld, och det är helt rimligt att man orkar inte det. Man kanske törs läsa på allt i miljöproblem och sånt där. Men liksom det är nödvändigt att man orkar expandera sin egen horisont. En viktig sak som ni tar upp i boken, det är ju media och massmedia. Mm. Och en fråga är massmedia egentligen massopinionsbildning? Eller är det folkbildning och nyhetsspridning? Mm. Ja, det är väl båda, men de flesta människor missar ju att det är opinionsbildning. Man får lära sig att våra nyhetsmedia här i den här världen är ju fria. Vi har yttrandefrihet, de bidrar på en demokratisk tradition och så vidare. Ja, till viss del. Men de är en del av det här normsystemet som jag har beskrivit och beskriver ganska noga i boken. Och den tar gärna inte upp sånt som inte passar in i normsystemet, och den förstärker kanske gärna sådana saker som passar in i normsystemet. Det är den meningen så sysslar man ju med opinionsbildning. Hur ser ni på försvarsministerns utspel då i oktober, när han går ut och säger att det svenska psykologiska försvaret ska ha samarbete med NATO, Stratcom? Alltså den egentligen US Stratcom, den amerikanska myndigheten som ska hantera cyberspace. Och inte nog med det, MSB, vår egen myndighet och Myndigheten för samhällsskydd och beredskap, framkommer då i en DN-artikel att de startade en enhet i augusti som de inte vill berätta om. Det är en hemlig enhet som ska bara jobba med att hantera ryktesspridning i sociala medier. Det här är en ny utveckling som vi inte har sett förut. Ja, precis. Och det verkar ju redan att nyhetsmedia har inte berättat särskilt mycket om det här. Och det är precis exakt i linje med vad vi säger om media. Media har ett normsystem som det bygger på. Man har åsikt om världen, vårt samhälle, och det ska vara på ett visst sätt. Det här är ju vidrigt helt enkelt bara. Och jag menar, egentligen skulle man inte behöva det här samarbetet. För att redan idag så är media så väldigt tydliga i sin opinionsbildning och uttrycker västvärlden så oerhört väl. Vi ser bara Dagens Nyheter som i sina ledarsidor nu kör ut alltså tonvis med antirysslande artiklar i en proportion som är helt sanslös. Det är ren och skär propaganda. Så tycker man ju att allting öster om EU är ju lite elakt och lite dumt sådär. Och medan vi i västvärlden är ju de som sitter på de rätta normsystemet och har allt det här som resten av världen då säkert vill ha allra mest. Jag tänker så här också, att ibland när man tittar på länder som inte är en del av västvärlden och så hör man att det finns protester där mot de systemen som är där och människor är arga och vill någonting annat. Men då väljer man att tolka det som att vad de vill ha är det som vi har, istället för att tänka eller tolka det som att de vill inte ha det de har. Bristen på helhet, det är liksom det konkreta i vardagen. Och bara som till exempel vårt skolsystem, du läser ett ämne i taget. Finns ingen liksom samröre mellan de här olika ämnena. Grejen är, i verkligheten så gör det ju det. Vi tror ju liksom att allting på något sätt hör samman och hör ihop och är sammanlänkat. Men vi lär oss att vi ska titta på delarna hela tiden och inte koppla ihop dem. Och det där är ett grundproblem som vi ser det. Det är reduktionismen då, ja. Vetenskapliga rön och vetenskapliga världen är den enda rätta världen i vårt samhälle. Och den bygger på, i mångt och mycket i alla fall, att man delar upp verkligheten i mindre delar, jämför dem för att se hur verkligheten ser ut, helt enkelt. I boken så har ni ett kapitel som handlar om barnfostran och barnomsorg. Mm. Och det var en väldigt chockerande läsning på många sätt. Jag kände igen
mig själv. Jag är också småbarnfar då. Mm. Ja, alltså det finns ju ingen konflikt mellan en bra omsorg av våra barn och jämlikhet. Det finns bara brist på fantasi. Så skulle jag vilja säga. Allting annat är en illusion. Att det skulle vara en konflikt däremellan har vi bara hittat på själva. Vi kan hitta på ett annat system där vi löser båda bitarna. För naturligtvis ska vi ha jämlikhet. Naturligtvis. Sen så tog du upp det här med flygvärdinnesyndromet. Personalen på dagis har en liksom glättig attityd. Där man hela tiden undviker svåra frågor. Man undviker negativa saker av tillvarons liksom alla aspekter. Och bara ska allting vara lite käckt och glatt. Och det som då Jesper Juhl säger, det är inte autentiska vuxna som barnen möter. Det är riktiga, äkta människor. Det är den här publika världen som vi nämner. Alltså den publika världen och privata världen, det går ju inte ihop. Och vi måste skapa en värld där privata och publika världen, så gapet där minskar så att vi börjar bli verkliga någon gång. Med varandra också, i våra möten. Ja, liksom. Överhuvudtaget verklig, en verklig värld helt enkelt. Precis. Liksom. Men det där tycker man får mer av när man pratar med människor från andra kulturer, det vi kallar invandrare. Alltså mera bra kommunikation och så. Just det, men här är det mera tillrättalagt och man ser inte skillnaden, eller man ser inte hur det är förrän man har pratat med andra kulturer på riktigt. Man måste sitta ner med andra människor. Ja, det måste precis. Exakt. Ni skriver i boken om betydelsen av anknytningsbehov och anknytning då. Mm. Vad är det som man missar på där, anser ni, inom förskolan? Man vet ju att barn och egentligen människor i alla åldrar, fast det blir ju liksom i mindre utsträckning ju äldre det blir, har behov av att knyta an till andra nära människor. Och då är det människor som du knyter an till som inte är utbytbara. Och du, när du är väldigt liten så måste du kunna räkna med att de här människorna står kvar. Att de inte bara försvinner bort helt plötsligt. Så att man kan säga att om man liksom tummar på det behovet, så skapar man ju människor som blir liksom mindre beredda att expandera. Och till exempel öka på sin seendehorisont. Och då kan man ju bara tänka sig då på en förskola. Där är ju inte människor, de står ju inte kvar. För det första så står de ju inte kvar hela dagarna. De kanske slutar tidigt. De kanske kommer senare, de går på raster och de försvinner och de slutar sin anställning. Så barnet förstår ju liksom att de här personerna, de finns ju inte här på riktigt för mig. Alltså kan jag inte knyta an till dem ordentligt. Så. Och precis, och sen så blir de här barnen vuxna och då har de fått lära sig att den här kulturen främjar inte anknytning. Det har inget värde att vara anknyten. Och då är vi tillbaka till den amerikanska världsbilden som vi pratar om. Att vi får lära oss när vi är små att det finns ingen anledning att vi ska se saker homogent eller ett sammanhang. Det finns inget så att säga, som binder människor tillsammans egentligen. Utan det är snarare så att man får lära sig att det är naturligt att vi är åtskilda. Att vi ska fungera i separation och då i konkurrens och så vidare. Vi skriver i boken att de kvällsöppna, nattöppna och helgöppna förskolorna då ökar i Sverige. Ja. Och då undrar man, var går gränsen? Vad slutar här? Som du säger så växer det upp förskolor nu i Sverige och även i andra delar av världen. Där man har kvällsöppet, nattöppet, ja och till och med snart lite helgöppet. Ja men då är det ju, vad är det då? Det börjar ju bli så nära ett barnhem som det kan bli liksom. Ja, jag tycker det är jättemärkligt. Så snart så kan barnen sova 2 nätter eller 3 nätter? Utan att träffa föräldrarna emellan. Ja, man undrar ju. Men då kan ju föräldrarna få jobba. Då kommer vi ut i arbetslivet på helgen också. Ja, det är väl bra för samhället då. Precis. Det finns ingen debatt om en helt annan familjestruktur och barn. Det finns en debatt, men den pågår liksom i det dolda. Den får inte synas. Det finns ingen arena som öppnar upp för den. Den här debatten? Ja just det. Men det finns en debatt om att förskolorna behöver mer resurser. Ja, den finns. Den är legitim. Den är evig också. Ja. Ni ägnar ju flera kapitel åt övervakningssamhället. Ni kommer in på det i flera gånger.
Och de flesta vet ju vad det består av. Det handlar om kameror överallt. Det handlar om att telefonsamtal spelas in. Att mejl sparas på servrar. Vi vet att vi är bevakade, så ändrar vi vårt sätt att prata. Och vi ändrar våra åsikter. Absolut. Har vi kommit dit här? Ja, det finns ju en undersökning som styrker det här. Man har sett statistik på att människor börjar redan förändra sina beteenden. Och det här är väl en del av övervakningen som är väldigt subtil, men den är kanske den viktigaste av allting, att vi börjar ändra vår kultur. Ja. Vi pratar i boken väldigt mycket om en ny, så att säga, global eller en ny världskultur. Och den här kulturen som breder ut, som människor har väldigt svårt att göra till år, för den är subtil, den pågår utanför våra demokratiska inflytande. Mm. Vi börjar ändra vårt sätt att tänka och uttala oss på grund av övervakningen. Varje människa har ju en slags integritet, en slags rätt till sig själv. Och den här integriteten, den skölden, håller vi på att sänka sakta, sakta, sakta och visar upp oss mer och mer och mer nakna, så att säga. Vi har tagit det som en norm, en ny norm i samhället som har vuxit fram. Så det här är en del av den här nya världskulturen, att vi börjar anpassa oss till en osynlig, kan man säga, kultur som vi inte vet hur vi ska röra vid. Mm. Jag skulle vilja påstå att det finns nästan två kategorier av människor idag. Det finns de som har gått åt ena hållets extrem genom att faktiskt vara sådär nakna och bara fläka ut sig liksom, och går in på ett forum på nätet och berättar att deras man har varit otrogen, eller med sitt fulla namn synligt, så att en massa människor får reda på det. Eller jag har läst om folk som har skrivit att jag är med barn och jag vet inte om jag ska göra abort eller inte, och de har inte ens pratat med sin man eller med sin egen mamma eller så, men de berättar det på ett forum på nätet därför att de har på något vis bara totalt släppt den där integritetsskölden och blivit de här nakna människorna. Och så finns det den här andra extremen, och då börjar att censurera sig själva. Och då kanske det är människor som är lite mer tänkare, intellektuella. Människor som är sådana där som normalt sett skulle skapa opinion i samhället. Och det är ju ganska allvarligt det också. Men är det inte det som behövs ändå nu? Att folk tar ställning och säger nej. Och tar risken. Jo, det är verkligen det som behövs. Inte extremism, utan mer sunt förnuft, uttalat sunt förnuft. Jo, men precis. Så skriver ni här om att en ny världskultur har slagit rot där ute. Det är också det här att människan håller på att töms på energi i boken. Vi tar upp det i första delen, hur det fungerar i den här gamla världen. Och vi utsätts väldigt mycket för den här ekonomiska tillväxten och vår tro på att vi ska vara evigt ökande producerande. Vilket är då en av de här grundnormerna i samhället som man inte vill bemöta, och de antar det här självklart. Den här tömningen på både mänsklig och energi, och vi tömmer också även våra resurser i naturen och så vidare. Den här utarmar oss och får oss att inte orka tänka så länge. Vi förlorar den här seende horisonten och vi går in i ett tillstånd där vi liksom accepterar den här övervakningen. Hela det här paketet av att det här osynliga, det är så det är. Det är det som den här boken ger sig på allra, allra mest. Ja, ni skriver ju om Occupy-rörelsen. Och den beskrivs ju i media som att det är skrikiga ungdomar på gatorna. Ja, och sen så måste man sätta dit, sätta mot med kravallpolis. Mm. Och sen är nyheten slut. Men finns det någonting mer som bakom Occupy-rörelsen som inte visas i media? Alltså hela grunden. Enormt mycket. Alltså, vi har ju läst väldigt mycket om det här och tryckt ner på djupet vad som hände där. Och vi tar upp Occupy-boken på flera ställen, liksom andra proteströrelser. En av sakerna man trodde, det var sammanfattat kan man säga, man trodde att Occupy var en slags rörelse som liksom uppstod ett tag och sen så var den lite naiv och sen dog det såklart och så vidare. Men det där är ju inte sant.
både Occupy-rörelsen och protesterna i Grekland och i Nordafrika och så vidare, allt det här skapar ju en våg av uppvaknande och som fortfarande lever och frodas. Jag menar, idag ser vi partier i Podemos, partiet i Spanien som är alldeles nytt, och det är en följd av hela den här vågen som vi går in på väldigt mycket i boken, att vad händer i den nya världen? Mm. Vad är det för nya proteströrelser vi har i världen? Vi har rekord i protester. Vi har aldrig haft så många protester i världen som vi har idag. Alltså de protester som vi får höra om, det är Martin Luther King och så vidare på 60-talet. Det är väldigt litet jämfört med vad som sker nu. Vi beskriver i boken statistik på det här väldigt tydligt. Alltså hur 2014 var rekordåret och det ökar hela tiden. Så vi har en väldigt kraftig motvikt till det här gamla normsystemet. Och så vidare. Vi har nya tankesätt, nya synsätt på makten och på politiker och så runt omkring, framförallt i södra Europa. Och gräver man sig ner i just Occupy-rörelsen som du var lite grann på väg emot i ditt resonemang, så hittar man ju en helt ny sorts demokrati i mindre format. Så som de liksom organiserade där. De gick från det här som de kallar det för verticals till horizontals. De gick från en vertikal ordning, en demokratisk vertikal ordning, till en horisontell, det vill säga en platt organisation. Och de visade liksom att det faktiskt fungerade i praktiken. För det var så de organiserade sin verksamhet så att säga under Occupy-tiden. De byggde upp ett helt minisamhälle, ja. Fullt fungerande samhälle med den här horisontella ordningen. Mm. Och som är en av grundpelarna i den här boken när vi talar om en ny värld. Att vi måste skifta det där från vertikalt till horisontellt. Man kan ha strukturer, man kan ha ordning och reda på alla sätt och vis. Men det måste inte vara vertikalt. De flesta människor har fått lära sig att den vertikala hierarkiska ordningen, den är för starkt förknippad med den enda ordningen. Du kan relatera till varandra på ett annat sätt. Man behöver inte ha ägarskap om saker och ting bara för att man har ordning. Man kan ha relationer, ordnade relationer till varandra. Men det krävs inte att någon måste äga den andras förutsättning och sätta dess gränser. Därför att då kommer vi in på den här grundnormen makt som vi pratar om i boken. Vi vill ju gå ifrån det så att säga. Och Occupy visar ju på det här att det gick faktiskt att skapa den här ordningen, och det är media är väldigt lite intresserade av den biten, och det beror på att den bygger inte på det normsystem som man vill inte lyfta det här. Och man, jag tror inte journalister ens vet om vad som skedde på Wall Street och Security Park och allt det här, olika torgen i södra Europa. Det var ett mirakel att skapa. Så vi kallar det för en anomali. Ja, ett steg in i framtiden som givetvis inte kan överleva från resten av världen inte bygger här. Men det visar att för ett kort ögonblick så öppnar man upp en ny verklighet. En ny domän av nya tankar. En ny domän av organisation som fungerade så länge man kunde ge dem sitt stöd. Mm. Sen krympte det här ihop igen. Men det var som att man kunde se rakt in i framtiden. Rakt in till den världen vi fick måla upp. Mm. Och som sagt. Och likväl, alltså, som du också sa, Occupy-rörelsen finns kvar. Och det är ju ingen som tror, för att man hör ju ingenting om dem. Det som inte finns i media, det finns ju inte. Det är ju så vi har liksom på något vis blivit programmerade. Men den finns kvar, fast i andra former. Och den kommer alldeles säkert att blomma upp i nya, tydliga, synliga fenomen också. Men oavsett så finns den där. Om vi tittar närmare på den då. Hur tänker ni er att, hur ser ni på framtiden? Hur vill ni att de ska vara? Om vi försöker nysta upp den biten. Jag hoppas på att det ska fortsätta som du har startat in på nu. För nu är det ju börjat hända saker. Nu ser vi att människor överallt, åtminstone i Europa, på olika sätt säger ifrån. Och det bästa med den här protesten är att den är inte sammanhållen. Många skulle gärna vilja se att vi ska en rörelse ska förändra det här. Men det har vi prövat i hundratals år. Det funkar inte. Det enda sättet man kan ändra på det här på är att det finns spridda rörelser. Som var och en nöter på det här systemet och inte ger det här systemet kraft. Och som protesterar. Folk måste få protestera utifrån där de själva är. Om de nu utsätts för nedskärningar i sociala system. Eller om man anser att man vill skapa sin egen ny stat utifrån där man bor. Som till exempel man i Skottland hade folkomröstningar som i Spanien.
där man folkrörelser. Det finns olika sätt man protesterar på just nu. Okej, vad ser ni för som de största hoten mot en ny utveckling, en ny framtid, en bättre framtid för alla, för oss vanliga människor? Som i andra länder, utanför västvärlden, där man inte har den här politiska demokratin, så är det ju väldigt uppenbart att man befinner sig i någon slags diktatur. För ofta känns det med fysiska murar som är påtagda, man kan se det här. Och man kan jämföra sig med andra delar av världen, då som oss, som har åtminstone politisk demokrati. Och så kan man se att vi befinner oss i någon slags fängelse här. Men för oss i västvärlden, som tror att stå på toppen av all skapelse, vi kan ju inte se här, för de här murarna är inte uppenbara. Och det gör att det är extra svårt att liksom, jag ser att det största hotet är ju att vår tro på att vi lever i yttrandefrihet, att vi lever i demokrati och så vidare, vår tro på att vi är främst bland alla, det är ju den tron och likgiltighet inför alla de konkreta problem som vi har, som vi inte törs ta i. Men det är ju det största hotet egentligen. Det betyder att det är vi som är problemet, alltså vi som är då... Är vi, det är vi som har sitter på lösningen. Ja. Men vi är också de som inte agerar för att förändra något. Ja, för det vanliga är bland alla så här, politiska, alltså folk som är intellektuella och kulturskribenter, de pratar jämt om systemen. De pratar jämt om de olika politiska systemen och så vidare. Och så vidare, och de är inne i den här brusdebatten dagligdags om resurser och så vidare, men vi pratar om människan. Det handlar inte om att öka barnbidraget 20 kronor. Nej, vi måste upptäcka och se själva vad är som är problemet här. Exakt, va? Så att det kollision skiljer sig där genom att vi pratar om att lösningen finns i människan. Och att problemen kan bara röjas undan av människan själv. Vi måste vakna till liv och förstå och se att det här systemet inte är bra. Och vi måste börja värja oss för alla de här störsignalerna som vi har från media, politiker och underrättelseverksamheter och barnomsorgen som jag har pratat om. Allt det här som stör ut våra egna tänkande och så får oss att sluta och känna efter. Ja, men om vi börjar fråga sätta systemet och bli systemkritiker, då åker vi snabbt ut med självvattnet, för att dit kan vi inte gå, och det är dit vi måste gå. Vi har så många drev i våra samhällen och uppskruvade åsikter som liksom, man måste följa med i, så att allt är så flåsigt just nu. Vi är så inne i rasismen, antirasismen, det är flyktingar, det är terrordåd, långsiktigheten är ju så här nu, va. Ju mer sådana här grejer vi får, ju mer turbulent, ju mindre långsiktigt kommer vi bli, och ju mindre och det här scenhorisonten vi pratar, den minskar ju ännu mer. Vi kommer ha ännu mindre tid eller reflektioner över för långsiktigt för ett bättre samhälle. Men någonstans i det här så tror vi att den här kollisionen då som vi skriver om sker. Därför att det är nästan som att det måste hända mer nästan för att människor ska vakna upp och till slut skaka av sig den där likgiltigheten och börja agera. Och det är det vi tycker att vi ser, att det har hänt. Bara att vi hör ju inte så mycket om det i våra medier då, för de rapporterar ju inte om de här massdemonstrationerna och så vidare som har skett. Men det finns och det sker. Och vi tror att det kommer ske ännu mer. Jag tror man får lägga undan sig också alla de här gamla politiska åskådningarna. Vi pratar väldigt mycket i boken om den nya aktivisten. Den aktivisten som vi då jämför med det vi kallar för gammal radikaler, den nya aktivisten ser ju inte de här motsättningarna mellan vänster och höger och så vidare. Den ser att det finns en människa botten. Det finns ju människa gemensam för alla kulturer som har samma basbehov. Och det är ju där problemet finns, och det är där lösningen finns, att man lyfter fram människans basbehov. Och istället så har vi ett samhälle där vi ska knyta upp våra problem och våra visioner till olika politiska identiteter, religiösa identiteter, ateistiska identiteter. Och så ska vi samlas kring de här klubbarna och se på varandras olikheter. Och det där är ju ett spel som är ganska meningslöst och som ingen tycks vilja göra upp med heller. Jag har inte läst någonstans i någon bok, i någon kultursida, i någon ledarsida någonstans att man är beredd att titta på det här enorma identitetsproblemet vi har. Du får också en global reaktion mot det här globala trycket i den här nya världskulturen.
Och det verkar vara som en naturlag. Så att även den här kommer ju rasa. Det är bara en tidsfråga. Det kommer bli väldigt fundamentalt och beröra väldigt många människor. Men på något sätt så kommer... Och det har redan börjat. Alltså nya tankar frodas för fullt just nu. Och... Ja. Vad är det som gör just er bok värdefull? Och som, vad är det som gör att den sticker ut ur mängden bland massa böcker som finns ute att läsa? Framförallt så tar den ett helhetsperspektiv på samhället. Den knyter ihop de olika instanserna av vårt etablissemang och beskriver hur en struktur som ger en bild av att det hänger ihop. Och den går inte ner i sakdebatten. Vi är totalt varenda dag fullständigt besprutade med vardagsdebatter och om alla små resurser och allt det där som försökte. Som går runt i cirklar och olika strömmar. Vi har våra valdebatter som byter plats var fjärde år. Vi går runt i det här samma. Vi vill lyfta perspektivet och säga, vad håller vi på med? Vad är det för perspektiv vi har? Vart är vi på väg? Ja, vi är ju inga arkitekter av en ny värld. Det ska ju liksom hela mänskligheten vara tillsammans. Den här världen måste ju växa ur en vilja att ha en annan värld. Vi säger bara en annan värld är möjlig. Det är liksom vårt budskap. Och sen så passar vi på att ge ett förslag. Så här skulle det kunna bli. Det här är en tid där det kanske låter cyniskt. Men det är en tid med tanke på hur mycket problem vi har samtidigt. Men det är en tid för lek just nu. Det är en tid att få... Och inse att det system vi har inte fungerar. Det vi måste få tid att leka med tankar med nya visioner. Det är som allting kreativt arbete så förstår allt av en tid av förutsättningslöshet. Av en tid av där man inte måste bestämma sig. Allt sånt skapande kommer. Det är som att man måste röra upp det där bottenslammet i glaset. För att det ska bli tydligt så att man kan se det. Det är en sån tid nu. Det här var ett jätteintressant samtal och en bra intervju. Det var en blandning av samtal och intervju. Och boken är ute nu. Finns att köpa på er hemsida. Som har en adress som heter... Den heter... den ser ni i rutan där just nu. Men det går ju förstås att köpa på vanliga bokhandlare också. Mm. Och nu är det upp till dig som tittare och göra någonting också. Så ska vi se om det blir en bättre framtid.